Men låt oss börja med det som ibland har beskrivits som det viktigaste valet i Storbritanniens historia. De går ju till val idag och Jonas Björk är med oss från Bryssel. God morgon Jonas. Ser man i Bryssel, alltså EUs högkvarter, ser man på valet som att det är lika viktigt som man gör i London? God morgon Maria och Steff, och ja, självklart gör man det, även om man officiellt från Bryssel håll naturligtvis inte har synpunkter på hur valet ska gå, så inser man precis som alla vi andra runt om i Europa att det här är ett mycket viktigt val, därför att det kommer då att avgöras hur och när Storbritannien nu verkligen ska lämna EU i Brexiten. Och enligt det som hittills har förhandlats fram så är det ju den 31 januari, alltså om drygt en månad, som Storbritannien ska lämna EU. Men hur det går med det får vi se när valet avgörs så småningom, någon gång ikväll, i natt, när valresultaten börjar ramla in. Mm. Men hur pratar man om det här bland EU-parlamentarikerna? Vad skulle de ändå föredra? För att blir det inte då Tory som vinner så kan det bli ytterligare en förlängning och diskussionerna fortsätter. Jag tror att de flesta här egentligen vill ha någon form av avslut på det hela. Att det så att säga blir slut på den här röran som har hållit på i snart 4 år, kan man säga. För att om det nu blir som det ser ut, en viss majoritet för Tories, för de konservativa under Boris Johnson, ja, då kommer Storbritannien att lämna EU den sista januari. Så att jag tror att vad man vill ha är någon form av avgörande i alla fall. Även om man då naturligtvis officiellt inte tar ställning till vem eller vilka som ska vinna. Men det brittiska valsystemet är ju sånt också att det är väldigt svårt att förutse hur det ska gå. Så det är ju inte helt otänkbart att det inte blir majoritet för Tories. Och då står vi där igen, Jonas. Absolut, och det är ju det som är den stora faran egentligen. Inte egentligen vem eller vilka som vinner, utan att det blir ett ovisst läge. Det är läge som har rått ända fram till nu. Och det är ju det som politiker, som marknader, som alla egentligen inte vill ha. Men som det nu är, de senaste opinionsmätningarna visar att konservativa Tories leder med cirka 10 procentenheter över det närmaste oppositionspartiet Socialdemokratiska Labour. Så det ser ut i skrivande stund i alla fall som att konservativa Tories och sittande premiärministern Boris Johnson kommer att vinna det här valet och får en egen majoritet i parlamentet. Men hur det kommer att gå, det får vi se om cirka 24 timmar när det hela har ramlat in med alla valsiffror i natt, alltså natten mot fredagen mot Lucia svensk tid. Ja, oavsett valresultat så kommer du få jobba vidare där i Bryssel. Tack Jonas för den rapporten.